Du som ser detta och tänker bli legitimerad läkare en dag, du ska räkna med att tjänstgöra på akutmottagningen någon gång. Och även om du inte tänker bli ortoped som jag, utan väljer något som är mindre ballt, så kan du få behandla patienter som kommer in efter en allvarlig olycka. Till exempel som den här damen som blev överkörd av en backande lastbil när hon gick med rollator. Då kan det vara avgörande för henne att du gör rätt från början på akutrummet. Här är ett snitt från en trauma-CT som gjordes på en byggjobbare som föll ner 3-4 våningars höjd. Det är ett medellinjesnitt på hans bröst och ländrygg. Han klagade på smärtor i ryggen och ont i huvudet när han kom in, och han kunde inte röra på sina fötter och ben på uppmaning. Han hade också slapp sfinktertonus och ingen knipförmåga. Du ser ett fraktursystem här i L3-kotan där kotkroppen är liksom isärsprängd. Och du ser också hur fraktursystemet delar spinalutskottet till L4-kotan. Ett par snitt åt vänster på den här bilden så ser du hur bakre delen av kotkroppen är intryckt in i spinalkanalen. Här ser du ett axialt snitt, tvärsnitt på det här sättet, från samma kota, där spinalkanalen är undanklämd av benfragment som trycks bak. Och längst till höger här så ser du ett snitt från kotan ovanför, L2. Där ser du hur mycket plats det ska finnas normalt sett i en spinalkanal. När du tittar lite närmare på den här bilden så ser du att TH10-kotan, 5 våningar upp, också är krossad, ihopklämd liksom. CT-bilderna av hans hjärna, ett axialsnitt så här genom huvudet, så ser vi blödningar i hans vänster hjärnhalva. Ser ni den runda grejen där, en subarachnoidal blödning? Och nere till vänster i bild, det är en bula där han gick i marken med bakhuvudet. Och det här är en grej som du måste komma ihåg. När man har ett högenergitrauma, då får man inte bara allvarligare skador, man får också flera skador samtidigt. Och det är mycket vanligt att man upptäcker nya allvarliga skador när man undersöker patienten en andra gång, en tredje eller en fjärde gång efter den här typen av olyckor. Men den första gången som du undersöker patienten på akutrummet, hur gör du för att inte missa en allvarlig ryggskada? Det viktigaste är faktiskt inte att du upptäcker den direkt. Det viktigaste är att du inte orsakar eller förvärrar en skada på patientens ryggmärg. Och man är extremt försiktig med nacken och ryggen när man flyttar en sån här patient till undersökningar eller till operation. Till exempel så spänner man fast patienten vid en särskild bår när man flyttar till CT-labb. Och det kallas för spinal rörelsebegränsning. Och det ska man göra för alla patienter efter högenergitrauma om en ryggskada är tänkbar. Det kan till exempel vara motorfordonsolyckor, höga fall, alla dykolyckor där man faller på huvudet och drunkningstillbud. Och även direkt våld mot kotpelaren. Spinal rörelsebegränsning. Skademekanismen är en sak. Men det är också patientens symptom. Till exempel om man har haft känselbortfall i kroppen någonstans efter en olycka. Då ska man skydda kotpelaren och därmed ryggmärgen. Det är också från din undersökning som du kan misstänka att det kan finnas en ryggskada. Till exempel känselstörning eller svaghet på något sätt. Medvetslösa patienter efter en olycka ska alltid behandlas som ryggskadade tills motsatsen är bevisad. Där har nästan 1 av 10 en skada i halsryggen. All right. Nu har patienten rörelsebegränsats på en bår. Vad ska vi göra? Vi skickar till bilddiagnostik. Första hands undersökning är CT. En slätröntgen är helt värdelöst. Det missar 2/3 av alla skador i halsryggen. Och det har absolut ingen plats i diagnostiken. Om du är ansvarig för att fria en misstänkt ryggskada, då ska du granska bildmaterialet själv. Det räcker inte att bara läsa ett utlåtande från din kollega på röntgenkliniken. Däremot om du är oerfaren med detta, då ska du vänta in din kollegas utlåtande innan du friar patienten. Och vid högenergitrauma så ska en ortoped rådfrågas om man ser en skada och det inte är helt uppenbart att patienten är oskadd. Nu ska jag gå igenom med dig lite hur man bedömer
en CT-halsrygg. Det här är lite till vänster om medellinjen och du ser facettlederna en efter en i halsryggen. Överst har du skallbasen och sen kommer C1-kotan och C2 och så vidare. Och du tittar på de här snitten och ser så det inte finns en luxation i facettlederna. En felställning. Här går vi in i mittlinjen av patienten och då kan du se C2-kotan med dens som går upp. Du ser att kotpelaren har en jämn och fin kurvatur. Alla hack eller störningar av det här är ett observandum. Och även om man ser svullnad i mjukdelarna framför kotpelaren så tyder det på en blödning och det kan vara en instabil skada. På samma sätt när man tittar bak på spinalutskotten längst bak här så ser du att det ska vara en jämn ett jämnt avstånd emellan dem. Nu tittar vi på snitt på det här sättet framifrån och där ser vi bäst facettlederna och även C1 och C2-kotan. Så C1-kotan blir ofta isärsprängd i flera stycken när man har ett axialt våld där man klämmer ihop huvudet ovanifrån eller dyker mot en sten till exempel. Och sen tittar man på de axiala snitten också. Som en salami går man igenom kroppen. Här är lillhjärnan och vi går ner mot skallbasen. Här har ni C1-kotan. Och den lilla pricken i mitten där, det är dens. Och sen tittar man på varje kotkropp för sig. Och tittar på pediklarna. De här hålen för vertebralartärerna. Och ända ner tills man kommer till bröstryggen. Sen när man tittar i bröstrygg och ländrygg, då använder man en enkel indelning av ryggraden i tre pelare. En främre pelare, som är blå här, som består av större delen av kotkropparna. En mellersta pelare, som är kotkropparnas bakre del. Och sen en bakre pelare som är pediklar, facettleder och spinalutskott. Och så brukar man lite förenklat säga att om två av de här pelarna är skadade, då är det en instabil fraktur. Nu minns du vår byggarbetares trauma-CT. Och du förstår att han har en trepelarskada på L3-nivå som är höggradigt instabil. Hur bråttom är det att behandla den här patienten? Inte särskilt. Om en instabil ryggskada är ordentligt stabiliserad, då kan patienten vänta tills de är i gott skick för operation. Men det är under förutsättning att det inte finns några neurologiska bortfall. Om det tillkommer bortfall, då blir det plötsligt en akut situation, ofta för att dekomprimera ryggmärgen kirurgiskt. Sen är det ju inte bra att ligga still för många dygn heller med en ryggfraktur. Man kan få trycksår, tromboser, inklusive lungemboli, och man kan få pneumoni, svårt att ventilera sig. Men det viktigaste med en sån här skada, det blir ofta att följa neurologin med upprepade undersökningar så man inte missar om det börjar svullna upp från frakturen och ryggmärgen stryps. Det här är en farbror som kommer in efter ett lågenergifall. Han ser ut så här. Han är kyfotisk i ryggen. Och man säger att han har ingen fraktur på den här röntgenbilden. Men om ni tittar på kotpelaren så ser ni att den är sammanväxt. Det finns liksom inga diskspatier. Och det kallas för ankyloserande spondylit eller Bechterews sjukdom. En förbening av kotpelaren. Och han blev inte bra. Han kom tillbaka en vecka senare för kvarvarande smärtor. Och då gjorde man en ny röntgen och ser att det rör sig i den här kotpelaren. Och på magnetkameran längst till höger så ser man att det är en helt genomgående skada. Det här kunde ha slutat med paraplegi, att han blev rullstolsburen för livet. Kom ihåg detta. Smärtor från ryggen om man har en ihopfusionerad rygg. Antingen Bechterews sjukdom eller DISH som är utbredd artros där kotpelaren blir stel. Det blir instabila frakturer av de skadorna. Kotpelaren består av spongiöst ben och den är rörlig för den är uppdelad i många segment. Och det gör att den kan böjas lite under belastning. Men om kotpelaren blir helt stel och den bryts, då knäcks den som en crostini eller marängstav rätt igenom. Och det blir väldigt hög risk för instabila frakturer även vid småtrauma. Och om du ser en sån patient som har ont, då måste man göra CT och eventuellt MR innan man kan fria ryggen. Och du får aldrig någonsin tvinga ner en kyfotisk patient till ryggläge på en brits. All right. Ryggskadorna faller in på flera ställen i ATLS-alfabetet, inklusive högst upp i prioritetsordningen.
Får man en ryggmärgsskada på C4-nivå eller högre, då kan man inte andas med diafragma och då slutar man andas. Skadar man ryggmärgen från TH6 eller högre så kan man få så kallad neurogen chock som jag ska berätta om. Det blir en cirkulatorisk påverkan av det. Och sen kan man förstås bli lam av ryggmärgsskador också. En neurogen chock, det går till så att muskeltonus till kärlträdet slås ut och kärlen dilaterar och man tappar sitt blodtryck. Det är mindre vanligt än en blödningschock, men det förekommer. Jag hade en sån patient i lördags senast. Och patienter med neurogen chock, de kan faktiskt vara bradykarda istället för den typiska tachykardin som man får när man blöder ur sig. En neurogen chock svarar inte på blodtransfusioner, utan man måste behandla med vasopressorbehandling, typiskt infusion av noradrenalin, så att man får tillbaks kärltonus. Tänk på att ryggmärgen är en del av centrala nervsystemet. Den har jättehög energiförbrukning och den är känslig för lågt blodtryck, precis som hjärnan. Och speciellt när den är skadad. Därför kan lågt blodtryck förvärra en ryggmärgsskada och man ska undvika så kallad permissiv hypotension vid hjärn- och ryggmärgsskador om man kan. Nu ska jag gå igenom lite grundläggande neurologi, hur man undersöker en sån här patient. Hemipares, det betyder halvsidig förlamning, alltså ena kroppshalvan är lam. Och det brukar indikera en hjärnskada. Parapares, det betyder att man är lam i nedre kroppshalvan. Och det indikerar ofta en ryggmärgsskada på torakal nivå. Därför att ryggmärgen slutar på L1-nivå hos de flesta av oss. Vid undersökningen så kan man försöka få en grov uppfattning av skadenivån genom att undersöka känsel. Man brukar säga att TH4-nivå är mamillerna och TH10-nivå ungefär är naveln. Tetrapares, det betyder att man är svag i både armar och ben. Och det brukar signalera en ryggmärgsskada i halsryggen. Och man skiljer på pares, som betyder svaghet, och plegi, som betyder komplett förlamning. Så säger man till exempel parapares, alltså svaghet i benen, eller paraplegi, ingen muskelaktivitet alls. Och en progredierande parapares, alltså ökande svaghet i benen, det kan betyda att ryggmärgen gradvis komprimeras mer och mer på grund av till exempel en blödning eller att det rör sig i frakturen. Och då är tiden en faktor för att rädda patientens funktion, så mycket funktion som möjligt. Till exempel genom att snabbt dekomprimera ryggmärgen kirurgiskt och stabilisera frakturen. Och detsamma gäller såklart för kotfrakturer där man har normal neurologi först och sedan kommer en försämring. Och då förstår du hur viktigt det är att man måste upprepa neurologiska undersökningar och dokumentera och följa utvecklingen för alla patienter med en kotpelarskada. Spinal chock, till skillnad från neurogen chock, det betyder en chock i själva ryggmärgen och den släcker ner aktiviteten tillfälligt. Och då får patienten en slapp plegi, det vill säga sträckseneflexerna är utslagna och det finns ingen muskelaktivitet. Och den spinala chocken kan vara även ovanför där som ryggmärgen är skadad. Den är tillfällig och går sedan över. Och den kan även uppstå om ryggmärgsskadan inte är komplett. Och det betyder att när du får en patient som är helt lam och har slappa reflexer, då kan du kliniskt från början inte riktigt veta på vilken nivå ryggmärgen är skadad och inte heller hur mycket funktion som kan återkomma. Din patient på akutrummet kan vara komplett lam i benen och saknar känsel från bröstkorgen och ner. Och har neurogen chock, alltså cirkulatorisk chock med bradykardi. Men egentligen så är det en partiell skada, kanske bara en kontusion på TH8-nivå. Och i slutändan så behåller patienten både sin gångförmåga och urin- och avföringskontinens. Och då har patienten en spinal chock som omfattar ryggmärgen ett par nivåer ovanför skadan. Och på samma sätt så kan en skada i övergång halsrygg-bröstrygg slå ut patientens diafragmaandning och vara dödlig om den spinala chocken omfattar ryggmärgen till C4-nivå. När den spinala chocken ebbar ut, då kommer sträckseneflexerna tillbaka. Och först då kan man kliniskt börja uttala sig om vilken skadenivå det är, alltså vid undersökning. Ta en liten stund och fundera på det. Det dör ungefär 1,3 miljoner människor varje år på jorden i trafikolyckor. Och i Sverige är trauma den vanligaste dödsorsaken upp till 44 års ålder.
Men man uppskattar att 10-50 gånger så många får bestående men efter högenergitrauma och trafikskador. Det är faktiskt så att trafikskador är den ledande orsaken till ohälsa på jorden i åldersgrupperna 10-24 och 25-49 år ålder. Ni känner till ATLS-konceptet. Notera att ordet life ingår. Fokus är att på snabbt och strukturerat sätt reda ut livshoten. Liv går alltså före lem. Därför är det rätt att sätta på en tourniquet som stryper låret på en sån här patient som kommer in med en traumatisk underbensamputation. Det är helt okej, om inte man kan få kontroll på en blödning på annat sätt. Bland mina patienter, så att säga, som ortoped, så är det ovanligt att livet ändras. Men det är ofta som deras liv ändras. Och det gäller att hantera dem rätt från början. Det är ovanligt med livshotande skador i ortopedin. Och det är också ovanligt med amputationshot. Men det är väldigt vanligt med risk för bestående men. Det betyder att du hinner ta dig tid på akutrummet och utvärdera situationen lite och tänka framåt. Och behandlingsprinciperna i akutskedet är ofta väldigt enkla egentligen. För ryggen så får du inte glömma nu att det är ryggmärgen som måste skyddas, och det gör du direkt med rörelsebegränsning. Och dessutom så måste undersökningar av neurologi upprepas så att man hinner agera i tid om det kommer en försämring.